programmet ikväll. Det är lördag kväll och du tittar på Vision Sverige och jag heter Donald Bergagård och ska leda det här programmet ikväll. Det blir ett litet annorlunda program ikväll på grund av både praktiska och tekniska problem. Men vi har löst det. Det blir ett program i alla fall, något annorlunda. Vi kommer tillbaka till den tråden vi var inne på igår kväll. Imorgon kommer vi tillbaka på den tråden och ska tala då om rättfärdighet och helgelse. Två jätteviktiga, stora och betydelsefulla ämnen som vi måste ta tag i och aktualisera igen i vårt land. Vi behöver det. Och vi behöver få mer kunskap om också vad det innebär att bli rättfärdig. Och vad det innebär att bli helig. Och hur blir man rättfärdig och hur blir man helig? Kan det verkligen vara så att vi kan komma dit än att vi kan bli rättfärdiga? Och en del skojar lite med ordet rättfärdiggjord. Det kan ligga någonting i det, men det är mycket, mycket djupare än så. Absolut. Men det ska vi ta tag i imorgon i början på vårt program. Och så ska vi tala om helgelsen. Så jag hoppas att ni vill vara med oss då. Men ikväll så ska ni få vara med om många intressanta inslag här. Och det första inslaget vi ska ha här, det är just det här med att gå in i ett gammaldags väckelsemöte. Ett möte som vi var med om i Östergötland i Hogstads missionshus. Och det blir intressant. De lägger betydelse på gammal också när det gäller klädseln och sången och så vidare. Det är väl för att aktualisera och uppleva det som en gång var för 50, 60 eller 70 år sedan. Men som sagt, nu börjar vi med en sång och så ska jag strax återkomma med en del annan information innan vi kommer in i mötet i Östergötland. Sången där, men vi återkommer sedan till mera sång här. Det är så här att vi ska särskilt gratulera och tacka Gud för att Vision Sverige då fyller 8 år. Och jag har fått många bevis på att många vill vara med och gratulera. Och det vill vi också göra ikväll. Vi vill ta de här tillfällena ikväll. Jag menar, det går ju annars 24 timmar om dygnet. Och om vi tar några minuter på kvällarna här och säger någonting om pengar eller support och gåvor, så är det väl förlåtligt. Och ja, ni måste ju kanske då ha överseende med. Men de andra timmarna som går, 20 timmarna, 23 timmarna, det är ju inte ett snack om det på det sättet. Men det är ju så här att kanalen är ju inte helt gratis. Det vill säga, sändningarna som går ut är ju inte gratis. Hyra på satellit för att vi ska få plocka upp de här programmen i våra hem, så kostade pengar, det vet ni. Men ni som vill vara med då och ge en gåva ikväll, passa på att göra det. Vi ska göra en gemensam swish framöver, som vi brukar göra ibland. Åtminstone ett par, tre stycken under programmets gång. För det kommer alltid nya personer in i bilden och in i programmet. Och då vill vi passa på att fånga upp dem så att också de ska få den glädjen. Men jag vill säga redan nu att ni som är med och ger, hör och häpna, 800 kronor, alltså vi säger en hundralapp per år, det skulle vi kanske kunna tänka oss, eller hur? I alla fall så tror jag att det är möjligt för många, inte för alla kanske, men de flesta kanske. Sen är det frågan om huruvida man vill eller inte, men jag tror du vill det när du ser de här programmen om vilken variation vi har. Vi ska strax få se ett unikt möte som är folkligt och hjärtligt och varmt. Jag tror det går hem hos ganska många människor i vårt land skulle tycka om det. Det är en tillbakablick i tiden, men det är samma evangelium.
Men som jag sa, om han ger 800 kronor som gåva till kanalen som fyller 8 år, då är man med i en dragning och kan vinna en resa till Israel. Det där är en uppmuntran, en inspiration. Det är en gåva som är generöst erbjuden till alla tittarna att få vara med om det här. Och redan är det en som har vunnit resan, och den här månaden är det en till som har möjligheter. Så om du skulle känna för att ge 800, då kan du eventuellt bli den som får följa med till Israel helt gratis i oktober månad tillsammans med Soran och KG Larsson. Det blir spännande. Säkert vet ni en hel del om det tidigare, men ni får säkert reda på mycket mer om detta under tiden som programmen går här. I varje fall så är varje gåva som kommer in värdefull. Varför? Jo, därför det ger oss den möjligheten att få vara kvar på den här satelliten. Och det ger oss möjligheten att nå in i olika hem. Och det är det som är så viktigt just i den här tiden. Att vi får budskapet in i hemmen och in i vardagsrummen. Eller var man nu sitter eller ligger eller står och ser de här programmen. Det är så viktigt att budskapet som vi har kommer ut. För att tron kommer. Så folk är inte troende nu för tiden. Det är många som inte är troende på det sättet. Men tron kommer, står det. Bibeln säger att tronen kommer. Och den kommer av predikan. Och därför måste predikan nå människorna. Vittnesbörden, sångerna. Allt det där påverkar. Sen är vi inte ansvariga längre för vad som sker med människor. Men det ansvaret har jag och du, vi alla troende, att vi ska få meddela budskapet. Dels en varning för de eviga straffen, men Guds erbjudande till frälsning och förlåtelse och räddning och evigt liv. Det är vårt uppdrag. Gå ut, sa Jesus, i hela världen och predika evangelium för allt skapat. Gå ut och predika evangelium. Det är det som människor behöver. Det är Jesu befallning. Och det är det vi gör här ikväll. Och det är det du är med om. Om du sänder in 100, 150, 3, 4, 5, 6, 800 eller 8000. Ja, du är med på något sätt. Och kan du inte ge ett enda öre så kan du väl vara med och be och göra kanalen känd. Det kan du vara med om. Säkert är det många som kan göra det. Ja, ni förstår att mitt hjärta brinner. Jag skulle inte behöva sitta här egentligen, men jag känner att det är en brand i mitt hjärta och jag känner ett engagemang när det gäller just det här att folk ska få höra. För när man har hört så tar man ställning till det, och det är det som är så viktigt nu, och det är det som vi kallar för väckelse. Det är att folk får höra evangeliet, vaknar upp, lyssnar till. Sen hur man responderar, det tar man själv ansvar för. Men du och jag, vi har ett ansvar. Att det kommer ut till folket och att de får reda på det här som vi står för. Ja, det var det. Men vi ska få en sång till, tror jag, nu här. Och sen så säger jag någonting om nästa inslag som är då programmet ifrån Högsta Missionshus. Ja, det var en fadäs där som vi inte kunde hjälpa. Det var två inspelningar och vi tog den som var felaktig. Men sången är i alla fall härlig och innehållsrik. Och vi får lyssna säkert på det andra originalet en annan gång vid ett annat tillfälle. Men tillbaka till det här nu ikväll. Vi ska se strax ett program. Och jag skulle önska nu att under tiden som vi se det här programmet, att ni tar telefon och när ni lyssnar på sången och musiken här, att ni swishar in i början. Vi ska ta en gemensam sen
Jag ska också bryta in i programmet. Vi stannar upp i programmet och jag säger någonting bara helt kort. Och sen fortsätter vi mötet och så har vi en sekvens till och så säger jag någonting och så kommer vi tillbaka igen. Så vi har ungefär en och en halv timma i mötet i Högsta missionshus. Ja, ring till vänner och bekanta och säg det här måste ni se för det här är unikt. Det har aldrig någon sett tidigare och det är länge sedan man var med om ett. Och det är helt fullt i missionshuset, varenda stol ända in i lilla salen, det var fullsatt fullständigt. Jag kan också berätta, då har vi inte med på filmen, mitt i det här programmet, eller i mötet, så gjorde man en paus som man brukar göra både i Småland och Östergötland, mitt i mötet, speciellt om man hade missionsmöte i Småland. Så tog man en paus med kaffe. Och det var ju så trångt där så de hade gjort färdigt med påsar och allting som stod. Så man bara, det stod i fönstren och så delade man ut sen och så kom man med kaffe. Men det har vi inte filmat för det vet ni hur det är att dricka kaffe. Det kanske ni kan göra när ni ser det här programmet. Men i alla fall så går vi in nu då till det här mötet och så bryter vi in nu och då och så återkommer jag med små hälsningar här mitt i allt detta härliga möte. Varsågod! Så mycket för det. Nu är det dags för det som Carl-Henrik var inne och rörde i. Men nu är det dags för duetten Donald och Arne. Så som vår dag är, står det här. Varsågoda. Det är väldigt trevligt att vara tillbaka här. Jag kom på det, jag satt och räknade här. Jag tror att det är Carl-Henrik, är det 50 året? Så att det kan vara, ja. Och det är ju så roligt att komma tillbaka här. För det är ett annorlunda möte i allra högsta grad. Jag tycker de här damerna här bakom, de är väldigt propra och fina i de här fina hattarna. Charmerande. Ja, alldeles enastående. Det är inte ofta man ser det nu för tiden. Men fint är det. Och fint ska det vara. Och det är förresten den här sången som vi sjöng, Tänkta släkt och vänner, den duger att sjunga. Den har jag, ja, så länge som jag minns, och då förstår ni det länge, då har de sjungit den. Och det är på den, som den sista sången i hundekonferensen som sagt på varenda år. Ända sedan jag var liten pojk så har man gjort det. Och det duger att sjunga. Men det är roligt att träffas här också, inte bara i himlen, utan få träffa här också. Så nu så ska vi sjunga en sång, Donald och jag. Det är roligt att se Bengt också, jag måste säga detta, och Ingla. Det var en riktigt, riktigt stor överraskning. Ja, nu ska vi sjunga en sång som att Gud har ej lovat att vi ska få ha bara sol och himmel så blå. Men som vår dag
att vi ska slippa bördorna här, slippa all möda, alla besvär. Men som vår dag är, kraft skall vi få. Säga att det är ju väldigt roligt att vara ihop med Donald också. Han far ju runt hela världen, men det är ju roligt att vi kunde få möta att vi har växt upp ihop, nämligen med Tony på hund. Vi blev frälsta på samma gång också. Det var bara ett par månader emellan. Och sen har vi följt så åt genom livet, och så nu när vi har blivit så gamla som Donald är, alltså, så får vi vara ihop och sjunga och prisa Herren tillsammans och uppleva hur gott det är. Bevara det genom livet. Ja. Det är stort. Det är stort. Donald, hur ska du sjunga och vittna? Ja. Ja, det är ju ännu större för mig att vara tillsammans med Arne som är så gammal. Vi var ihop ute i världen, som man brukar säga, och också och delade på dansbanan och lite av varje. Men vi var kloka nog att förstå att vi lärde oss i söndagsskolan, bland annat i missionskyrkan på Hönö. Det satte skruv i sinnet. Tack och lov. Jag tänkte på en liten visa som jag har skrivit, som är lite så glad. Eftersom de sjunger glada sånger här och fort, så ska jag sjunga den här lilla visan. För var mitt liv ett hårt slaveri, Satan han höll mig fast. Men då kom Jesus och gjorde mig fri, och bojorna fullkomligt rast. Och nu är jag fri, halleluja, nu är jag fri. Jesus har frälst min själ. Och nu är jag fri, halleluja, nu är jag fri. Jesus har frälst min själ. Är det så konstigt att lycklig jag är, mot himmelens land jag nu når. Snart kommer Jesus och hämtar mig hem, till landet dit synden ej når. Och nu är jag fri, halleluja, nu är jag fri.
frälst, har frälst min själ. Nu är jag fri, halleluja, nu är jag fri. Jesus har frälst min själ. Du kan bli frigjord och lycklig som jag. Jesus, han älskar dig. Så upplev Guds nåd, nu är frälsningens dag. Och sen kan du sjunga med mig. Och nu är jag fri, halleluja, nu är jag fri. Jesus har frälst min själ. Och nu är jag fri, halleluja, nu är jag fri. Jesus har frälst min själ. Ja, är det så konstigt att lycklig jag är? Mot himmelens land jag nu går. Och snart kommer Jesus och hämtar mig hem till landet dit synden mig når. Och nu är jag fri, halleluja, nu är jag fri. Jesus har frälst min själ. Och nu är jag fri, halleluja, nu är jag fri. Jesus har frälst min själ. Det ser ut som ni ville sjunga med nu. För nu kan ju den utan till, eller hur? Nu är jag fri, halleluja, nu är jag fri. Jesus frälst mig själv. Åh, kan vi ta en lite saktare kanske? Nej. Jag tänkte, det var någon som såg ut som att, hinner vi med det här? Åh, nu är jag fri, halleluja, nu är jag fri. Jesus har frälst mig själv. Åh, nu är jag fri, halleluja, nu är jag fri. Jesus har frälst min själ. Ja, nu är jag fri, halleluja, nu är jag fri. Jesus har frälst min själ. Och nu är jag fri, halleluja, nu är jag fri. Jesus har frälst min själ. Det passar mig. Kan vi sjunga också en kör tillsammans kanske, som alla borde känna till vem Jesus är. Är inte den bra? Den har jag tänkt att vi skulle sjunga. Den tar vi i D-dur. Det som i Dona. En del säger David, men jag säger Don. Alla borde känna till. Alla borde känna till. Alla borde känna till vem Jesus är. Alla borde känna till. Alla borde känna till. Alla borde känna till vem Jesus är. Han är Lilian. Ja, han är Lilian ut i dalen. Han är morgonstjärnan glad. Skönas bland många tusen. Alla borde veta det. Alla borde känna till. Alla borde känna till. Alla borde känna till vad Jesus gjort. Alla borde känna till. Alla borde känna till. Alla borde känna till vad Jesus gör. Han går omkring, gör det väl och hjälper alla. Han lättar bördor, läker varje sår. Han tänder helig eld i hjärtan kalla och skänker ljus där sorgens mörker rår. Vad Jesus gjort. Han har öppnat pärleporten. Då ska alla gubbar, nej inte gubbar utan alla herrar ska sjunga alla borde känna till. Och damerna repeterar. Precis som ni gjorde här. Ni är så väl inne. Jag kanske stal en sång som ni skulle sjunga. Nej, okej. Alla borde känna till. Alla borde känna till. Alla borde känna till vad Jesus gjort. Alla borde känna till. Alla borde känna till. Alla borde känna till vad Jesus gjort.
ja han har öppnat pärleporten, så att jag kan komma in. Genom blodet har han frälst mig och bevarat mig som sin. Jag tyckte det lät så bra så vi tar det en gång till, va? Jag menar, ni gubbar, ni, eller ja, låt säga gubbar nu då. Vi klämmer i ordentligt, va? Eller hur? Nej, ingen sa någonting. Du får göra som de gör i missionshusen Småland, åtminstone nicka. Men nu, alla borde känna till. Nu klämmer vi i, och damerna, de tar i för allt vad de orkar, det hörs ju. Alla borde känna till, alla borde känna till, alla borde känna till vad Jesus gjort. Alla borde känna till, alla borde känna till, alla borde känna till vad Jesus gjort, vad Jesus gjort. Ja, han har öppnat pärleporten så att jag kan komma in. Genom blodet har han frälst mig och bevarat mig som sin. Vad står det nu på lappen? Det står där, sångarna är en sång, står det här. Är det, står det inte att jag ska sjunga en solo nu? Ja, det, har du, ja men då tar det emellan. Nu, jag förstår det, för nu hade du inte ens glasögonen på dig. Nej, precis. Men det går ändå. Du, vi tar den i. Ja du, ni kan vara med lite smått. Jag önskar det sig Jesus först av allt. I himlen är det många ting jag längtar att få se, av skönhet som allt annat övergår. Och när jag når det landet och i härlighet framstår, jag önskar att se Jesus först av allt. Jag önskar att se Jesus först av allt. Min syndaskuld på korset han har betalt, och så för evighet och se hans härlighet. Och jag önskar att se Jesus först av allt. Jag längtar skåda pärleportar, gator av rent guld. Jag längtar att se vår boning lika så. Den nya stad och floden som är klar som ren kristall. Men Jesus vill jag möta först av allt. Jag önskar att se Jesus först av allt. Min syndaskuld på korset han har betalt, och så för evighet få se hans härlighet. Och jag önskar
att se Jesus först av allt. Jag längtar möta kära som mig väntar på den strand. Vi minnes ej den strid som var på jord. Jag längtar möta den som gick förut till livets land. Men Jesus vill jag möta först av allt. Till Jesus först av allt. Min syndaskuld på korset han har betalt. Tack och lov. Och så för evighet få se hans härlighet. Jag önskar att se Jesus först av allt. Jag önskar att se Jesus först av allt. Först av allt. Har du den längtan? Ja, det var en sekvens ifrån ett läsarmöte och vi ska strax fortsätta och se fortsättningen och höra sångarna. Nu fick de sin önskan uppfylld som jag önskat att jag skulle sjunga lite mer. Och det har jag då gjort här som var önskan i mötet. Och jag hoppas att du fick glädje av det innehåll som de här sångerna handlade om som jag sjöng alldeles nu här. Och du ska få höra mera sång från sångarna här. Vidare, vi ska ha en duett och Arne Johansson ska predika också i det här mötet. Men vi har kommit fram till nu ungefär 40 minuter i den här sändningen. Och då brukar vi försöka att göra en gemensam swish. Jag uppmanade tidigare om det. Men nu kanske du skulle kunna ta fram din telefon som du har. Din mobiltelefon. Och så ska vi ta upp en kollekt som de säger i kyrkorna. Och en del säger vi ska ta upp ett offer. Ja, en del säger vi ska ta upp ett kärleksoffer. Och ibland säger man vi ska ta upp ett andrahandsoffer. Och jag har till och med varit med i stora mötesammanhang där man har sagt vi ska välja upp ett tredje offer. Det blir mycket pengar. Och det är klart att de som har oss känner glädje i, de är ju alltid glada. Och det är de vi räknar med också. Och vi räknar med dig vad du än gör. Så ta fram din telefon just nu. Vill du det? Det vore väldigt bra om du kunde slappna av nu då inför tvn här. Och så slå upp din knäppa på din swish. Och slå in det nummer, swishnummer som du ser på skärmen där som börjar på 123. Och så en del kanske redan har det inne som har gett förut. Och sen bestämmer du din gåva, vad den ska vara. Och jag vill upprepa då bara helt kort eftersom nya har kommit in. Att vi tar emot alla gåvor i olika storlekar. Men den som ger 800 eller mer är med också i en dragning om en gratis resa till Israel i oktober. Så du vet det att om du är med och känner för att ge 800 så kan du också vinna en resa. Och då så
bara går vi in och använder telefonen och trycker på Swish som vi brukar, och så är det iväg. Och så kommer vi tillbaka sen med en uppdatering och hör vad ni har gjort. Och så kommer det i sin tur att inspirera andra. Vi gör ytterligare en Swish framöver. Men nu i alla fall så ska vi fortsätta in i mötet i Hoksta missionshus i Östergötland. Det ligger nära Mjölby. Varsågoda. Först av allt, jag önskar att se Jesus först av allt. Kören eller sångarna eller ja, vårat kapell då, den här gruppen som sjunger med de gamla kläderna och de gamla instrumenterna och de gamla sångerna. Ett par gamla instrument som sitter här, det är ett par citror. Det är inte så att de sitter och spelar dataspel eller något sånt, utan så där kör de ut. Sen har vi ju då lite mandolinvikarier, ukulelar. Ja, du är ju dubbelhäftare. Och sen har vi ju dansbaninstrumentet som har andats överallt. Nu ska vi sjunga en sång av Åge Samuelsen, en norrman. Det internationella värde som ni märker. Han låg bakom den här rörelsen Maranata som hade så väldigt... oj, vad håller de på med? Maranata, det betyder ju vår herre på arameiska, alltså Jesu eget språk. Men den här sången heter Det är jubel och fröjd i min själ. Och det är också så refrängen är. Det är jubel och fröjd i min själ, tar man två gånger, och sen i mitt hjärta jag har jubelsången så klar, och sen kör man Det är jubel och fröjd i min själ igen. Sen kommer Yngve här att brista ut i ett solo efter vers 2. Så då får ni njuta av det bara. Och sen tar vi vers 3 tillsammans. Jubel och fröjd i min själ. Thank you.
Tackar så hjärtligt. Härlig sång, eller hur? Och ni också sjung härligt. Nu så är det predikan av Arne, så är vi helt enligt fastlagda rutiner här. Varsågod, Arne. Carl Henrik, han citerade eller läste den 121 salmen. Det är en väldigt fin salm. Den fick jag som nyfrälst, så fick jag den. Och den som gav mig den, han sa, låt den följa dig genom hela livet. För den har ett budskap till oss. Och sen dess tror jag att jag har läst den varenda nyår i alla fall. När vi ska gå in i ett nytt år, så har vi läst den 121 salmen. En väldigt fin salm. Men det finns andra bibelord också som vi särskilt tänker på och som vi så många gånger liksom vill skicka vidare till andra i olika sammanhang. Det finns, och det är kanske den som är mest känd utav alla och som är mest citerad utav alla. Det är den 23:e salmen. Den vi kallar för herdesalmen. Det är fantastiskt med den salmen, för den passar att lämna i alla olika situationer. Både när det är glädje och när det är sorg. Både när någon har gått bort och när det är bröllop. När någon fyller 50 år eller 60 år, ja, då följer den 23:e salmen med. Det är ett så fint ord. Men det är intressant att se den här 23:e salmen. Den är inramad utav två andra salmer. Och i ena sidan har vi den 22:a salmen. Det är Golgata salmen. Det är den som beskriver Jesu lidande och död på korset för våra synder. Försoningen för våra synder. På andra sidan, den 23:e salmen, där har vi 24:e salmen. Där möter vi de här orden, höjen i porten av huvuden. Höjen er i eviga dörrar så att ärens konung må draga därin. Vem är då denne ärens konung? Det är Herren Sebaot. Han är ärens konung. På ena sidan Golgata. På andra sidan har vi konungen, makten och tillkommelsen. Ja, men den 23:e salmen då? Det är frälsningssalmen. Det är den som liksom beskriver livet i gemenskap med Gud. Det är det på ett så underbart och fint sätt. Och det är intressant hur denna salm den börjar. Vet du hur den börjar? En salm av David. Men hur är det 23:e salmen? Herren är min herde. Mig ska inte fattas. Han låter mig vila på gröna ängar. Han för mig till vatten där jag finner ro. Han vederkvicker min själ. Han leder mig på rätta vägar för sitt namns skull. Om jag och vandrar i dödsskuggans dal, så fruktar jag inte ett ont, för du är med mig. Din käpp och stav, det tröstar mig. Du bereder ett bord för mig i mina ovänners åsyn. Du smörjer mitt huvud med olja och låter min bägare, min glädjebägare, flöda över. Godhet allenast och nåd ska följa mig i alla mina livsdagar. Och sen då? Sen ska jag få bo i Herrens hus i himlen. I all evighet. Vilken fantastisk salm. Det är frälsningssalmen. Livet i gemenskap med Gud. Och så börjar den så här. En salm av David. Ja, vet du. Den skulle inte kunna börja på annat sätt. Därför att frälsningen. Det är någonting väldigt, väldigt personligt. Livet i gemenskap med Gud. Det är ingen familjeangelägenhet. Mina föräldrar var strålande fina kristna som hade största respekt för i alla avseenden.
Men så de kunde säga, var och en, mamma och pappa kunde säga, Herren är min herde. Men det fanns en tid i mitt liv då jag absolut inte skulle kunna säga det. Och jag vet att det är inte därför att mamma och pappa var fina kristna som man kan säga, Herren är min herde. Utan det beror på att jag en dag beställde inför honom som frågar, får jag komma in i ditt liv? Får jag vara herde i ditt liv? Får jag leda dig genom livet? Och då sa jag som Donald, när vi var 19 år gamla, ja Herre, du ska få vara vår herde. Och vi kan väl säga nu när åren har gått, så är han med oss fortfarande. Ära vare Gud. Herren är min herde. Ja, det är ett fantastiskt bekännelse som konung David gör i det här sammanhanget. Tänk att denne store statsman, han är den största konungen i Israels historia. Den store ledaren. Så säger han så här, Herren är min herde. Vad menar han? Jo, han säger, jag är ett människofår egentligen. Jag är ett får. För ser du, det är bara får som behöver herdar. Hästar behöver inga herdar. Kor behöver ingen herde. Hundar behöver ingen herde. Utan det är bara fåret som behöver en herde. Varför då? Därför att det är det enda djur i Guds universum som saknar lokalsinne. Jajamän. Du förstår att det ett får, om du släpper ut det utanför inhägnaden någonstans, så kan du vara säker på att ska du ha det tillbaka, så får du gå och hämta det. För det heter inte hem. En häst kan du ställa var som helst, han hittar hem. En ko, han hittar hem. Hundar och katter och andra djur, de hittar var man har släpper dem. Men så är det ett får. Den går vilse. Och har en väldig benägenhet att gå vilse. Det är därför som Bibeln säger, vi ging och alla vilse så som får. Var och en av oss ville vandra sin egen väg. Och det är sanningen om människan. Vi vill gärna gå våra egna vägar. Och vi har en makalös förmåga att kunna gå vilse också. Tänk så många det är som har börjat i livet med de bästa förutsättningar för att lyckas. Men man släppte ner dem i ett sammanhang där de inte visste vart de skulle gå. Och de gick vilse och hamnade i vilsenhet. Och de ligger slagna vid livets ansvarsväg. Alla gör det inte. Men det är väldigt så för oss människor att vi säger, jag ska nog klara det. Jag vet nog hur det är. Och jag går min väg. Jajamän, det kan vi göra. Men vart ska vi gå? Vart är vi på väg? Det är ju det som är egentligen hemligheten i livet. Vad har vi tänkt oss på slut? Vilken folla ska vi hamna i till sist? Ska hela vårt liv vara liksom en vilsenhet? Och vi undrar, vad ska det bli? Och vad är meningen med livet? Och vart ska jag gå? Och hur ska jag ha det? Och vad kan jag finna lyckan? Och vad kan jag finna tillfredsställelse? Det är ju de stora frågorna. Men mitt i tillvarons centrum, där står det en och säger, jag är den gode herden. Ni är får. Varenda en. Och har väldigt lätt för att gå vilse i livet. Men jag vill komma in i er tillvaro och föra er till ro. Och jag ska se till, får jag bara hand om er, så ska jag ta hem er också. Och det är ingen som ska sluta i vilsenhet, utan ni ska nå den himmelska fårafållan. Vi hör så många löften nu i våra dagar. Oj, oj, oj.
Det är genom att överträffa varandra i luften. Men vi vet att det mesta är bluff. De når inte upp någon. Men det är bra att de har goda förutsättningar. Att de ser fram och önskar så mycket. Men vi vet att det är få av alla de här löftena som går i uppfyllelse. Men det skulle jag vilja säga å andra sidan. Att det Jesus kommer med. Det är viktigare än allt. Det är viktigare både en pension och barnbidrag. Det är viktigare än allting annat. För det beror på vad vi strandar i alltihop. Det är klart att det är bra med barnbidrag och bra med. Särskilt för oss som sitter här. Och det är bra med allting annat som har löftet med sig. Men ser du, vad de inte kan lova, det är det att följer ni mig, då ska jag föra er till den eviga ron och välsignelsen. Då ska jag ge er det som mitt hjärta verkligen längtar efter. Men det finns en som står där mitt i tillvarons centrum och säger, jag är den gode herden. Och så har vi beskrivningen när han själv säger, jag räknade in fåren. De var 100. Men när jag räknar in dem så är de 99. Det är en som saknas. Vad gör den gode herden? Han lämnar till och med de 99 i fållan. Och så går han ut och söker till dess att han finner. Den gode herden är den som också ger sitt liv för fåren. Han söker, han finner. Och så kom han bärande med det. Och så blev det glädje över också den som var förlorad. Som hade gått vilse. Den är återfunnen. Och så är det glädje i hela himlen. Hör du, det finns en som vill ta hand om oss. Och leda oss ända hem. Det må vara att vi kan gå vilse lite till mans. Ibland. Men om vi säger Herre ta hand om oss. Hjälp oss du och led oss du så vi kommer rätt. Då ska du veta det att han som begynner verket i ditt liv, han ser också till att fullborda det. Och han ska föra oss alla hem. För ser du hem, det vill vi allihop. Och så har vi kortare och längre sträcka att gå. Men ser du, en sak, vi kan inte stanna på vägen. Utan vi går vidare och så räknar vi med den gode herden som kommer oss till mötes. Som vill hjälpa oss ända fram. Herren är min herde. Mig ska inget fattas. Han låter mig vila på gröna ängar. Han för mig till vatten där jag finner ro. Han vederkvicker min själ. Och han leder mig på rätta vägar för sitt namns skull. Om jag och vandrar i dödsskuggans dal. Fruktar jag inget ont. Ty du är med mig. Din käpp och stav, det tröstar mig. Breder för mig ett bord i mina ovänners åsyn. Du smörjer mitt huvud med olja. Och låter min glädje bägare flöda över. Godhet, allenast och nåd ska följa oss i alla våra livsdagar. Och sen är vi hemma. I vår slutliga mål. Då är vi hemma. Hos Jesus för alltid. Amen. Vi tackar dig Jesus. För att du är den gode herden. Och du söker. Du kallar. Och du vill inte att någon ska gå vilse. Men tack Herre för att du finns med i alltihop. Och vi får räkna med dig Herre. I all vår ofullkomlighet. Så får vi räkna med. Att du som har begynt verket i vårt liv. Du ska också fullborda det. I Jesu namn. Amen. Ja, då har vi lyssnat till en underbar predikan utav Arne Johansson från Hönö. Det är underbart att få ha gemenskap, en andlig nära gemenskap med den gode herden. Kom ihåg det att det är en god herde. En del flyr frälsningen och Jesus som om det vore självaste den onde. Men det är precis tvärtom.
Det är den gode herden som bryr sig om och som har bara glädje och välsignelse för oss i olika situationer som vi gör det här. Om jag och vandrar i dödsskuggans dal så fruktar jag inget ont, ty du är med mig. Din käpp och stav, det tröstar mig. Så det är stort att få ha det. Och ja, vi ska strax gå in i mötet. Vi ska få mera sång och musik här. Och jag vill bara tacka er som är med och ger gåvor här till Vision Sverige. Och gratulera dem på den här dagen. Tycker ni att sånt här program och varierande både gammaldags och moderna program har betydelse? Ja, det måste ju finnas. Det finns de som tycker bara moderna är bra. Så finns det de som tycker att bara det gamla är bra. Men så finns det de som tycker att båda sidorna är bra. Men vi inser här på kanalen att båda sidor är nödvändiga eftersom vi vill möta det behov som finns och det intresse som finns. Därför är det en bred kanal, så att säga. Eller kan man säga rättare, ett brett utbud. Det kan man säga. Ja, men nu säger vi då tack till Ulrik Lindberg som är 100 och till Kerstin Lindberg som är 100 och Morgan Eriksson som är 200, Bernt Karlsson som har gett 500, Marianne Svensson Säll som har gett 100, Lisbeth Berntsson Lind 500, Margareta Johansson 100. Vi har satt som mål, vi bör få in minst 22 000 ikväll. Det är det absolut minsta för att kunna klara omkostnaderna. Och eftersom vi nu då har en särskild insamlingskampanj den här helgen så vill vi betona det här. Vi gör inte det alltid, men vi uppmanar alltid folk att vara med och stödja oss. Men nu har vi en insamlingskampanj i mitten av månaden. Och skulle det vara så att du inte har pengar just i tillfället, du väntar på lönen i slutet på månaden. Och då säger du så här, du ringer in så här, jag vill ge ett löftesoffer på den summan du känner för. Och så säger du att jag skickar in den sen när jag får pengarna. Vill du göra det? Så att vi kan nå målet minst 22 000. Det är fullt möjligt. Som sagt, vi tackar för det. Och under tiden passar du på då att ringa in eller swisha in din gåva. Hjärtligt tack! Vi är så glada för dig för att du är med. Och gemensamt kan vi glädja oss åt att sända de här programmen. Nu går vi in i mötet igen i Hoksta missionshus i Östergötland. Det vi har sjungit, det har varit övningar varje gång. Vi hade en kort övning här inne förut. Ja, det var kort. Ja. Men där sjunger vi Jesus har frälst min själ. Han fullkomligt frälst min själ. Jag slipper nu vandra i mörker, ty Jesus har frälst min själ. Jag sökte ett liv efter lycka och frid för min fridlösa själ. Men vila och sällhet jag fann mig, för allt med min Gud är väl. Jesus har frälst min själ. Han har fullkomligt frälst min själ. Jag slipper nu vandra i mörker, ty Jesus har frälst min själ. En dag jag vid korset mig böjde, min nöd inför frälsaren var. Han frälste mitt fridlösa hjärta i nåderikt bönesvar. Jesus har frälst min själ. Han har fullkomligt frälst min själ. Jag slipper nu vandra i
en främling på jorden, mitt hem ut i himmelen är. Snart skall jag där salig få skåda min frälsare Jesus kär. Jesus har frälst min själ. Det drar ju sig mot kafferast här, men nu ska vi sjunga en sång gemensamt först. Och sen ska vi ta upp en kollekt. Och vi tar ju upp en kollekt, men den är ju för flera ändamål, om vi säger. Utgifter för mötet i eftermiddag. Och sen ska vi ha en missionskollekt. Och sen ska det vara kaffepengar. Så vi lägger det i samma kollektbox nu. Gör vi. Och då ska vi sjunga då med sångarna här. 262 och väldigt stor. Jo, medan ni letar efter ett kollekt och två rätt sång. 262 var alltså det. Volvos lyxmodell en gång i tiden, kanske den bilintresserade kommer ihåg att det var en 262, där ni. Och dessutom den här sången, det var ju Janne Sparrings paradnummer, osäljhetsstor. Så då tar vi den under kollekten. Så att vi som sitter här i bänkarna, har ni, ser ni lite påsar här, då får ni titta vad det är i dem. Och sen har ni kaffe till fönstren, det är bara att skicka in det i bänken då. För det ligger mugg och det är lite diverse där i. Och de som sitter vid borden där ute, de har ju eget bröd. Det är en lite grann söndagsskola. Men nu ska vi sjunga Glädjens Herre då. Innan vi... Vi sitter ner. Vi kan inte stå här. Glädjens Herre.
Då får vi lyssna till Lennart Gustafsson. Han hade ett vittnesbörd att lämna här. Och efter det så får vi ett munspelsolo efter det. Ja, veckan som har gått, den gick ju som alla andra dagar. Frånsett det att jag skulle besikta bil och släpkärra. Och då tittade jag ju igenom det på torsdagskvällen och det blev ju lite kyligt, så jag hade ju en jacka på mig. Och sen skulle jag åka in tidigt på fredag till Tranås då. Och då var det så inte bättre än att jag hittade inte bilnycklarna. Och det måste man ju ha. Och jag tittade på klockan gick. Och till sist så fann jag ju ingen annan utväg än att jag bad till Gud: Herre, nu är det bråttom. Om jag ska hålla kärran med däcken på asfalten, då måste du visa mig var nycklarna finns. Och det dröjde inte många minuter. Jag hade gått och tittat överallt, men jag hade inte tittat i bröstfickan på den här jackan. Så jag hann in. Sen en annan tanke som Karl-Henrik berörde det redan i början. Att det är ju så många som är sjuka och behöver din hjälp och förbön. Det finns sådana här i Håksta i eftermiddag. Och inte bara i Håksta, utan det sitter sjuka människor i stugorna just nu. Och med knäppta händer. Och det är så lyckligt lottat att ni kan vara med allihopa. Ni kan knäppa händerna och vara i bön för de här som behöver Guds hjälp just nu. Och de sitter i stugorna just nu. Tack Herre för att du hör bön. Hur det än är, vad det sen är, om det är nycklar, sjukdom eller annat. Tack Herre för att vi får lita på dig. Amen. Amen. Ja, har vi Lasse nu då? Ska du få spela för oss? Han har spelat munspel i många år. 84 år har han spelat. Hej på dig då. Hej du. Vad roligt att du kom. Ja, tack vare jag. Har du spelat i munspel i 84 år? Så du började när du var ett år då? Nej, jag är över 90 nu. Va? Skojar du? Jag tränar och spelar varje dag. Du ser ut som du ser på 17, va? Nej. Men 74 tror jag. Nej, det är för långt. Men ska jag berätta hur det gick till när jag började spela munspel? Ja, varför inte? Det rör nog det rätt så bra tror jag. Ja. En liten barnhemsung jag väckte upp på barnhem. Säg, var någonstans? Klostergatan 45 i Linköping. Ja. Och det var en uppfostran med rotting, två höllen och två slog till det blödde på ryggen. Oj. Och jag bad till Gud att jag skulle överleva. Ja. Den dagen jag hade fått så mycket stryk så kroppen darrade. Oj. Då gick jag på Klostergatan. Då kommer en äldre farbror. Hör du lille Vänsson, vill du ha det här? Vad är det där, sa jag. Det är ett munspel för 35 öre. Oj. Och jag var jätteglad. Ja. Kan jag spela på det där då, sa jag. Mm. Pröva får du se, så. Och jag prövade. Vet du vad det var? Nej. Hade du lärt dig en på barnhemmet då? Nej, jag har aldrig spelat. Nej, men jag tänkte melodin. Nej, det, vi sjöng ju psalmer. Vi var tvungna att sjunga psalmer varenda dag. Jaha. Ja. Men han som det är tack vare det att du blev som du blev. Du, salmerna hjälpte dig. Man hade något att tänka på.
det finns något som hjälper någon. Ja. Och jag redan som sexåring tänkte, finns det något i världen som är lite ondare än det här? Och nu, när man är 90, då har man upplevt och hjälpt många både i Afrika och lite överallt med musiken som du gör. Det är många som blir glada här, eller hur? Ja. Det enklaste musik kommer hit. Vet ni hur gammalt det här munspelet är, kära vänner? Tillräckligt. Det är gammalare än Lasse Plåt, kallas han annars. Ja. Han säger att han har varit plåtslagare i hela sitt liv, men det protesterar jag emot. Inte än. Nej, det är inte slutet. Nej. Det var någon gubbe som blev intervjuad i Sveriges Radio i en stuga bort i skogen och sa han, har du bott här hela ditt liv, sa han. Inte än, sa han. Tycker jag bra. Ser du bra ut? Ja, ja, 1830 står det. Det är det. Är det någon som är född 1830 här? Men det här spelet, det. Varsågod och spela för oss nu då. Och sälj ett stor eller vad? På det här? Ja. Det är så rädd om det, så gömmer jag. Har du ett annat? När är det här tillverkat då? Igår. Det står inget. Kör. Det här är odugligt precis i förhållande till det här. Jag spar det här. Får vi höra nu då? Ja, tack. Jag var kompis med en kille i Småland som täljde gubbar. Och han hette Pelle Näver. Tog då honom i hand och försvann hela armen. Har ni hälsat på Pelle Näver någon av er? Då har ni gått miste om mycket. Du har gjort det. Och det var i smålänning. Eller du, kan du spela en bit för mig? Så. Ja, vad vill du höra? Så, du har ju gjort så många låtar så jag kan ta den här. Då får ni gissa vad han heter också. Ni får inte bara sitta här och lyssna. Ni får gissa vad han heter. Ja. Och du också. Ja. Apparaten på mig, jag hör fortfarande inget. Vad sa han? Hör min bön, mitt hjärta ropar. Jag trodde det var Nidälven, men det var inte. Nej, den går ju, eller, den går ju så här. Vem var du? Tack ska du ha. Tack så mycket. Nej, nej. Ja, men vi har hört den melodin, men det finns olika namn på den. Ja, ja. Okay. Tack ska du ha. Ge en applåd till Lasse Plåt. Ja, vilken förmån att få sjunga på det sättet som Lennart Larsson sjung här. Jag är skyddad i hans starka hand. Vi är inne samtidigt som vi är inne i ett gammaldags läsarmöte ifrån Östergötland, så är vi inne i en kampanj
den här helgen, speciellt med tanke på att kanalen fyller år, 8 år, och folk ringer in. Jag vill göra en liten uppdatering här och tacka er alla för att ni är med. Och Karin ringde in här och vill vara med som partner varje månad med 200 kronor i månaden. Det är väldigt bra. Vi söker många sådana. Vi skulle vilja ha många, många hundra utav er kära tittare som är med bara med den summan. Det skulle hjälpa oss väldigt, väldigt mycket. Och så har Merete satt in, Merete eller Merete, 500. Och Gunnar Sandström, 300. Margitta Andersson, 200. Elisabeth Jonsson, 1000. En kvinna ringde och sa jag ger 500. Och hon berättade då också att hon ser programmet varenda dag. Och det har varit min räddning, sa hon. Min man gick bort för ett år sedan. Och jag tittar på kanalen och jag finner mycket tröst i de här programmen. Och så var det ett annat par som ringde och sa vi ger 200 kronor per månad också. Väldigt bra. Tänk om vi kunde få flera stycken som ger 200. Det vore fantastiskt. Det är inte så mycket när de drar ut på en månad. Det blir inte många ören per timme inte. Eller hur? Ja, men som sagt, vi är inne i en kampanj och därför talar vi om pengar. Och vi gratulerar Vision Sverige. Och vi tycker nu om det här programmet. Berätta, ring in och säg, vad tycker ni egentligen? Vi vill veta vad ni tycker. Inte så att vi känner att vi får beröm eller på det sättet. Eller ute efter några rosor extra. Men vi vill ju veta vad ni tycker så vi vet vad vi ska sända. Både om du tycker det är bra eller om det är dåligt så du har din frihet. Använd Facebook-kanalen så att säga där och skriv på Vision Sveriges hemsida. Och så går vi in nu då. Men passa på då under sångerna här. Ni som inte har swishat på en stund, var med nu här. Jag vet inte var jag la min telefon, men ni vet ju hur den telefon ser ut. Så att ni kan vara med nu och göra en, vi ska göra en gemensam alldeles strax. Men var med och ring in och var med och stöd kanalen ikväll. Jättebra. Det är spännande att vara med. Visst var det härligt att höra dragspelaren där. Eller munspelaren heter det naturligtvis. Som spelar så fint. Ja, och så har vi mera strängmusik här som kommer ifrån Hoksta missionshus i Östergötland. Varsågod. Vad sen är det, om det är nycklar, sjukdom eller annat. Tack Herre för att vi... Ja. Nu vet jag inte vad som har förflyttat sig i spelningen. I varje fall medan de letar så ska jag prata. Och jag vill annonsera då om ikväll så fick vi lägga om programmet utav olika orsaker. Och jag hoppas ändå att ni har fått någonting av värde ikväll. Och det är inte slut än på programmet. Vi har ännu 1,5 timmar kvar av det här programmet. Vi ska ha mycket sångmusik, speciellt på slutet. Sista halvtimman ska vi ha mycket sångmusik. Men vi har en önskan också om att min lilla korta appell som jag höll igår kväll strax före avslutningen skulle sändas åter igen ikväll. Och det kommer vi göra då. Därför att det är evangelium speciellt riktat till människor som behöver Jesus. Så det återkommer vi till här om en liten stund. Men som sagt var, vi är så tacksamma för alla er vänner som är med och ber för kanalen och som sänder in gåvor, små eller stora. Och nu har jag inte sagt det på en bra stund, men nu säger jag det igen. Den som ger 800 är med i en dragning på en gratis resa till Israel. Den här månaden alltså gäller det här givandet, de här 800. För det är den här månaden som kanalen fyller år.
Och därför så vill vi vara med och gratulera med olika gåvor. Och som sagt, den som ger 800 får en gratisresa om den blir dragen i dragningen. Den vinner. Ja, så är det. Men jag tror vi lyssnar till en sång till här nu då. Och så går vi vidare i vad de har hittat på i teknikrummet. Jag sitter ju inte där så att jag kan inte veta. Och inte har ju någon snäcka i örat heller så jag vet vad som pågår. Men Ruben Ivarsson är vår tekniker. Och han klarar av detta på ett fint sätt. Varsågod. Är det sångarna? Vi ska fortsätta med en sång som hör till de absoluta favoriterna när man röstar fram psalmtoppen eller månadens psalm eller sådär. Och den heter Vilken vän vi har i Jesus. Man tror att den är skriven av en riktig räkmackeglidare. Men så var det inte, utan han som skrev den. Han hette till och med Scriven. Han hade ett ganska motigt liv. Och det här, det är en tröstdikt som han skickar hem till sin mamma när han emigrerade, bodde i Kanada och fick ett brev att hon hemma i Irland inte var i bästa skick. Så den här dikten skrev han till henne och sen hittades den efter hans död och tonsattes av en man som heter Converse. What a friend we have in Jesus började den då. Men vilken vän vi har i Jesus. Sjung gärna med den. Nummer 48 för den som är lite skakig på texten där. 4-8. Det är inte bingo ni hamnar på, utan det är att vi sjunger sång 48. Jag försökte få Donald till att ta det över direkt, men jag kommer inte undan. Nej. Så vi får ta en duett till. Då ska vi ta en sång som sjungs väldigt mycket ute på öarna. Som Theo Engström har skrivit. Och det är Mitt lugna hamn efter stormiga färden. Ljusa mål för min längtan och tro. Sköna land i den himmelska världen.
ljuva hem där jag evigt ska bo. Kan du den? Men ni sjunglar bara såna här bondvisor, höll jag på sakta här. Vi sjunger lite sjömansvisor där på västkusten helst. Ska vi pröva Donna då? Va? Ja, vi prövar att få se. Mitt liv är likt en resa bland bränningar och skär. Vår upprört av det höga våg och slå. Men jag har låt som åkning, min Jesus är mig när. Då vet jag att jag tryggt ska hamnen nå. Lugna hamn efter stormiga färden, ljusa mål för min längtan och tro. Sköna land i den himmelska världen, ljuva hem där jag evigt ska bo. Hur gott det är att veta att lotsen är ombord. Han håller säkert rodret i sin hand. Och skulle stormen hårdna, då säger han sitt ord. Och lugn blir resan mot den andra strand. Lugna hand efter stormiga färden, ljusa mål för min längtan och tro. Sköna land där jag evigt ska bo. Och över tidens vatten en mängd av stjärneljus, ifrån Guds löftes himmel mot mig led. Det lyser upp min farlig bland breda böljors grus. Mitt hemlands kust, mitt öga snart ska se. Lugna hand efter stormiga färden, ljusa mål för min längtan och tro. Sköna land i den himmelska världen, ljusa hem där jag evigt ska bo. För min längtan och tro. Sköna land i den himmelska världen, ljuva hem där jag evigt ska bo. Amen. Ja, mötet går ju mot slutet nu. Man kan ha långa möten, man har en kafferast mitt emellan så här. Då kan man ha två möten. Men det ska vi inte ha nu. Men vi ska fortsätta med avslutningen. Det är någon önskesång som har kommit från flera här. Och det är ingen som kan gissa vad det är för önskesång. Vad sa du? Min kung och jag. Tänk, ja, vad är det för sång? Hur många har hört den? Får jag se. Min kung och jag. Är det så många? Då tar vi en annan istället. Har den skivan som du har lugna hand 2005 eller vad det är? Ja. Och sen nummer 9. Ja, just det. Det är en som har köpt min CD-skiva. Han vet precis vilket nummer det är på den. Och förresten, då kan jag väl säga det då, att efter mötet nu är slut här så ställer vi upp en väska på bordet där. Och är det så att ni vill köpa en CD så får ni göra det. Det hjälper oss bara i vårt arbete som vi håller på med. Och jag tror jag också har några böcker. Jag har ju skrivit en bok om mitt liv.
i alla fall en del av det. Jag såg att den kostade ungefär 216 kronor på förlaget, men du får köpa den för 150 här. Och vill du ha en CD, ge en femtelapp till, så får du allt för 200. Men berätta det inte för någon, för det är riktigt bra pris. Det är ju snart jul också nu, så då har du, kan ju tänka sig. Kan du den sången? Ja, den kan jag. Men inte säkert jag kan hela nu. För det var länge sedan jag sjöng den. Men jag har den på skiva, på CD. Men ska vi ta Min kung och jag då? Kan ni vara med och spela? Vi tar i G-dur. Vi ser. Vi har ett förspel för. Min kung och jag, vi vandrar smala väg, där många människor ofta går förbi. Jag känner mig så lycklig i hans närhet, i kungens sällskap vill jag nu förbli. Att han tog hand om mig, det är för mig en gåta. Kung med, han är ju fåglarnas kung, men vem är jag? Nu är jag ändå säker han mig med. Vi går till fest, min kung och jag. Min kung och jag, vi kände ej varandra. Jag gick där så ensam med all min nöd, till dess han kom och tog mig själv i hand. Min kung, han gav mig nåd i överflöd. Att han tog hand om mig, det är för mig en gåta. Han är ju konungarnas kung, men vem är jag? Nu är jag ändå säker, han är mig leder. Vi går till fest, min kung och jag. Min kung och jag, vi önskar med varandra att också du ska bli kungens vän. Om blott du tror, då ska han allt förvandla, att också du blir med på resan hem. Att han tog hand på mig, det är för mig en gåta. Han är ju konungarnas kung, men vem är jag? Nu är jag ändå säker, han är mig leder. Vi går till fest, min kung och jag. Min kung och jag, vi väntar nu på dagen då vi för evigt får vara hos vår Gud. Det skall så ske, den stora bröllopsdagen. Vi reser hem, min konung och hans brud. Han har hand om mig, det är för mig en gåta. Han är ju konungarnas kung, men vem är jag? Nu är jag ändå säker, han mig leder. Vi går till fest, min kung och jag. Min kung och jag, vi går till fest, min kung.
är festligt att komma till Östergötland. Jag hittar ju min fru här i Östergötland. Jag visste ju det, ska man leta den så bra, då ska man gå till Östergötland. Så nu har jag lärt mig att stava till Åksen. Det är hon som står och filmar där nere hela tiden på sina, har jag sagt, trötta ben nu. Kan hon få en applåd av honom? Hon heter Naomi och hon är född i Linköping. Och så har hon bott i Norrköping och gått där på gator och glaner och köpt bröd. Och så har hon bott i, vad heter det där gamla stället där du bodde när du var nyfödd? Örtomta. Örtomta. Är det någon från Örtomta här? Nej, de åker inte så långt. Det var roligt för mig och få komma med Arne, en gammal pionjär. Och så träffa Håkan Henrik också, det är inte många original kvar nu, men vi har i alla fall två här som sitter där. Och så han på munspelet förstås. Så en finns det hopp. Ja. Det är helt fantastiskt. Vi ska strax avsluta med en sång, eller vad det var det? Donna, det är en sång efter appellen, så är det. Jaha, är det appellen jag håller på? Är det det jag har appellen nu? Ja, det är det. Arne vill inte att det ska bli någon appell. Nej, jag ska inte predika. Men ett par allvarsord bara till sist. För hur det än är så har vi rätt att skratta och vi har rätt att gråta. Glädjen har sin tid, sorgen har sin tid. Men det är frågan om det ska bli evig sorg eller evig glädje. Det är bara det handlar om. Det vet ni allihop. Och skulle du inte ha valt än, så gör det här ikväll när vi beder. Ta emot den gode Herren i ditt liv. Och han ska leda dig. Det kan du vara säker på. Och han har sagt, jag ska aldrig lämna dig. Jag ska aldrig överge dig. Sådana herdar får man leta efter. Men du kan söka honom och han söker dig. Jag tänkte det när Arne sa att herden söker upp det förlorade fåret. Förlorat. Tänk på ordet, vad hjälper en människa om hon vinner hela världen men förlorar sin själ? Det är ingen av oss som vill det. Ingen. Och skulle du inte ha bestämt dig var du ska tillbringa evigheten, så gör det. Var klok och gör det här och nu. Jag tror de flesta som är med här har valt. Men skulle du finnas med som ännu inte har valt, så gör det här och nu inför Gud. Och berätta det för någon vän vad du har gjort sen. Eller mig, eller Arne, eller Karl-Henrik. Därför är det viktigaste val du gör när du tar emot Jesus i ditt liv. Ska vi be en gång. Himmelske Fader, vi tackar dig för den här kvällen. Vi tackar dig för de fina sångerna vi får sjunga. De härliga bibeltexterna vi får läsa och citera. Och vittnesbörden om din nåd och trofasthet. Om att du är den herde som går framför oss. Som ser till fåren. Tack att du söker någon här i den här stunden. Vi ber om att du ska förvandla livet inifrån. Låt friden strömma in som en flod. Vi ber dig om det i Jesu namn. Välsigna detta missionshus och
verksamheten här, församlingen. Att den ska få vara ett ljus i mörkret och ett salt i förruttnelsen och en vägvisare. En fyrbåk som lyser och som visar vägen. Ett vägmärke som pekar till himlen. Gud, välsigna verksamheten här i fortsättningen. Och för varje initiativ som görs. Om det är någon just nu som beder i sitt hjärta och sitt sinne. Tänker på dig Jesus. Så vet jag att du är trofast och rättfärdig. Så att du förlåter synder och renar ifrån all orättfärdighet. I Jesu namn. Amen. Amen. Ja, det blir så att den sång som vi hade satt som sista sång, den sammanfattar på ett väldigt fint sätt det som har blivit sagt och sjungit och gjort här idag. Din predikan Arne om att det bara får som inte har något lokalsinne. Det finns faktiskt en skapelse till och det är vi människor. När vi är väldigt små, när vi är barn, så har vi inget lokalsinne. Så därför är det väldigt bra att få det lokalsinnet upptrimmat så bra det går. Så att man får en barnatro att luta sig på. Och han som skrev den här, han hade en gedigen barnatro som sen tunnades ut. Men när han hörde sånger från när han var liten så kände han att det var viktigt att ha med sig. Sången, det är förstås barnatro och den sammanfattar vad vi håller på med också, med att försöka få lyssnare att hitta tillbaka till sin barnatro, enkel och okomplicerad. Nu finns inte den här texten mer än i era huvuden och refrängen kan alla. Och resten, det får ni gärna och kanske tralla med eller på något sätt vara med i alla fall. Så vi avslutar med Barnatro av Einar Westling. Thank you.
Jaha, jag vill börja med att tacka er nu för allt jag har fått lyssna till ikväll här. Donald Bergagård har varit kanon och får lyssna på det. Arna har varit kanon. Kören har varit kanon här. Alla har varit jättefint på alla sätt. Och ni alla som har kommit här har ju varit glada och sett ut och trivas. Det ser jag jätteväl med mitt hjärta. Och tack du som har, vad du nu heter nu, och har spelat in filmen här ikväll. Nina, det var det vad du hette va? Normi var det. Och sen är julkillen, tack så mycket för ljudet här. Nu försvann det här va? Ja, det hör jag. Ja, det blev ett brott i förra sändningen där. Jag hoppas att vi kan gå tillbaka där. Det är ju inte slut än. Han hade tacktal där och sen så har vi en sång till. Tryggare kan ingen vara. Så vi kan väl ta med den också, Ruben. Vi har ju en insamling som jag sa här. Och vi är så innerligt tacksamma för alla de vännerna som är med och ger gåvor. Jag ska strax göra en uppdatering. Det är flera som har ringt in och som har svissat in. Och vi ska lyssna till mera sång nu då. Om vi kan fortsätta där vi avbröt ifrån Högsta missionshus. Om vi kan trycka på knappen där, eller vad tror du, Ivarsson? Då gör vi det. Bergagård har varit kanon och får lyssna på det. Arna har varit kanon. Kören har varit kanon här. Alla har varit jättefint på alla sätt. Och ni alla som har kommit här har ju varit glada och sett ut och trivas.
Det ser jag jättevärme i mitt hjärta. Och tack du som har, vad du nu heter nu, och har spelat in filmen här i kväll. Nina, det var det vad du heter va? Normi var det. Normi. Och sen är julkillen, tack så mycket för ljudet här. Nu försvann jag det här. Ja, det hör jag då här så det är ju. Men i alla fall så ska ni veta att ni är alltid välkomna till Högsta missionshus. Nu får vi se nästa år hur det ser ut i världen. Vi kanske gör om det här nästa år. Det får vi se. Ni är alltid välkomna. Vi annonserar också, ja. Ja, vi annonserar. Jajamän. Vi annonserar. Jajamän. Och nu tänkte jag att vi skulle läsa välsignelsen tillsammans. Och sen så sjunger vi här, tryggare kan ingen vara. Det är så fint tycker jag, avslutar med. Det är en jättefin sång egentligen, barnasång egentligen. Men, då läser vi välsignelsen tillsammans. Herren välsigna oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vänder sitt ansikte till oss och giv oss frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. Då sjunger vi tryggare. 248 står han i sångböckerna. 248. Ja, då har vi lyssnat till den sista sången i det här eftermiddagsmötet, gammaldags läsarmöte, med både allvar och humor, med enkel sång, men där hjärtarna var med och där alla var med och gladde sig. Och något liknande tycker jag vi skulle mycket snart kunna få till på olika missionshus och kapell. Det är fullt möjligt med sådana inslag. Och det går att ha sådana möten och samla fullt av folk. Absolut. Så vi tar gärna emot inbjudningar ifrån er här på Vision Sverige. Vi kommer med ett filmteam och gör inspelningar ifrån läsarmöten av olika slag. Och det är så glädjande, måste jag säga också, att folk fortfarande ringer in. Vi är inne i en insamlingskampanj nu den här helgen och vi är framme
till vi har väl ungefär en tre kvart kvar ungefär innan det här programmet är slut och andra tar vid här. Men jag vill också läsa upp här, det är Kristina Sjöstrand som har sänt in 500 kronor, Erik Aronsson 100 och Gunilla 800 och Lars har ringt in och sagt jag ger 5000 och Roland 1000. Så det varierar här ifrån 100 kronor och upp till 5000. Och jag gör en summering här. Vi behöver bara alltså då 10 800 kronor så vi kommer i mål här ikväll så vi kan fortsätta och sända våra program. Så vill du vara med, och det kunde någon enstaka göra, men det kan också vara så att många kan vara med. Så det är upp till var och en vad man känner, vad man vill göra och vad man kan göra. Jag tror det, när jag sa häromdagen att när jag tankade bensin i bilen så är det helt otroligt vad det kostar mycket nu. Och man bränner bort det på en liten stund, om man kör mycket förstås. Och då tycker jag så här att när det gäller Guds verk, då bör man också vara med och satsa där. För där bränns det inte upp i onödan, utan det går in i ett evigt rike, kan man gott säga. Det är ju det handlar om. Vi är också med som vi har att sända de här programmen. Jag är så glada. Och nu ser jag att Helge ger 1000 kronor också. Jättebra. Tänk om vi kan få flera nu den sista här. Den sista tre halvtimmen, vad det nu blir, som kan vara med och ge mera. Så vi kommer upp till 22 000. Ikväll, som vi måste ha. Det är vårt mål och det är vår tro och ni vill vara med. Så ta din telefon nu och så gör vi en gemensam swish. Om ni tycker det här är bra, om det här programmet är bra. Alla kan ju inte få sin tillfredsställelse att säga när det gäller programstilen och så vidare. Men vi försöker att göra en omfattande och en rik flora utav program så att vi når alla grupperna. Gud vill att alla människor ska bli frälsta. Och sen så tycker jag det är väldigt bra som han sa i Norge att jag bryr mig inte så mycket om forma bara jag får kakan. Jag bryr mig inte så mycket om formen bara kakan är god. Det kan vara trevligt att den går. Men jag tror faktiskt att vi kan leverera både det som är hög kvalitet och låg kvalitet. Men innehållet är det viktigaste. Vill du vara med nu och tycker att det här är bra? Att vi varierar så här programmen. Och har du fått känt ett värde i det här ikväll så vill du vara med och ge en gåva du som ännu inte har gett. Du som har känt dig i månaden att göra det. Gör det innan programmet är slut så vi kan glädjas tillsammans. Och när du ser reprisen då som går dagen efter på söndagen så kan du vara med. Och den går ju klockan 8 på morgonen fram till klockan 10-11. Och då kan du få vara med också och ge om du ser reprisen. Det går bra. Det är bara det att vi inte kan läsa upp ditt namn och berätta vad som kommer in. Men nu kan vi göra det här ikväll innan vi slutar. Och vi har som mål att komma in upp till 22 000 kronor ikväll. Tack ska ni ha. Ja, det var det där med gemensam swish då. Då tar du din telefon ganska enkelt och fyller i det du brukar göra. Trycker fram appen och slår in det här numret 123 som du ser på skärmen här. Och sedan beloppet. Och bekräfta det med ditt bank-ID. Och så swishar du iväg det. Jag undrar varför de kallar det swish. Men det låter ju så när man skickar. Säger det ju. Så kommer det iväg. Och rakt in. Och vi kan se det från banken direkt. Det är väl bra. Inte jag men de som sköter det här.
Ja, det är bra. Vi ska få en sång till nu och sen ska vi göra så här att vi sänder den biten utav min appell jag hade i slutet igår som jag önskade. Och så återkommer jag sen. Vi tar den appellen strax då. Ja, vi kanske ska ta den med en gång då, den appellen här. Och sen avslutar vi den appellen med sången Namnet Jesus. Så vi överlämnar till Ruben som sitter själv och jobbar med all teknik idag. Jag tycker det är bra Ruben att du finns och att du gör en insats och kommer ihåg alla grejer och alla rattar som ska finnas. Det brukar ju vara en ljudman och så brukar det vara en som sitter vid bildtekniken och så är det en studioman och det är många som är engagerade. Men vi försöker att spara in här så vi har bara en ikväll som jobbar. Men det går bra. Vi säger tack för det. Och så går vi vidare då i programmet. Varsågod. Sång till. Låt mig bara nämna någonting om just frälsningen. Och hämta en berättelse ifrån Nya Testamentet i samband med att Jesus var tillfångatagen och dömd av Pilatus och folket att dödas. Då är det någonting som händer, för att Pilatus, han var ju alldeles förtvivlad. Han kunde ju inte se någonting som var galet och som var fel hos denne Jesus. Han hittade inga fel som skulle kunna ge honom då den möjligheten att döma honom till döden. Det Pilatus kände till var att han hade gjort gott hela tiden. Han hade hjälpt människor och helat sjuka och uppväckt döda. Och man undrar egentligen hur människorna redan på den tiden var funtade när det goda inte får slå in i allmänheten utan bara i vissa enskilda människor. Och tänk på det. Ja, sen del, om jag fick höra någon som blev helad så skulle jag tro. Om jag fick höra någon som uppväcktes från de döda, då skulle jag tro. Men om vi då kommer med de vittnesbörden så, nej men det tror jag inte, säger många i alla fall. Det är frågan om man vill höra, man vill tro. Ja, men säger du, jag har ingen tro. Ja, men fortsätt att lyssna på den här kanalen. Gå på möten, lyssna på evangelisk förkunnelse. För Bibeln säger att tron kommer. Har du den inte, så kommer den. Om du vill att den ska komma till dig, lyssna på förkunnelsen. Och lyssna på det jag säger. Jag ska i all enkelhet försöka att belysa här just nu. Jesus var tillfångatagen. Han var dömd till döden. Inte för sina egna synder, men egentligen för våra. Därför vi hörde här förut att han blev gjord till synd. Och hade han inte blivit gjord till synd så hade han inte kunnat dö heller. För han var livet. Livet. Han var uppståndelsen och livet. Men så hände det någonting, som jag sa om Pilatus. Han kunde inte hitta någonting. Hur ska jag komma ur det här? Jo, men det är ju faktiskt så här att vi har ju en sed att ge en fånge lös, en fånge fri vid den här högtiden. Och vem har vi nu som skulle kunna få den friheten? Ja, ta den värste fången som jag känner till. Han heter Barabbas. En upploppsman. En kriminell, en mördare, en riktig, riktig typ. Han var i alla fall inte något speciellt rättfärdig kan man säga. Långt ifrån frälst. Men han sitter där nu då i fängelsecellen. Och så kommer det plötsligt en man på uppdrag av Pilatus med ett budskap, ett brev. Kan hända. Ett papper. Skriftligen skickar Pilatus med en
budbärare till fängelset och säger så här: du Barabbas, jag har en hälsning här ifrån Pilatus. Du behöver inte sitta här i fängelset längre. Du är fri. Du får lov att gå. Och om man hade bojor kring fötterna, som man hade mycket på den tiden, så hjälper han till och löser de bojorna och gör honom fri ifrån de bojor som höll honom bunden i fängelsecellen. Han öppnar dörren och säger: varsågod. Du blir inte hängd på ett kors. Du blir inte dömd till döden. Din dom upphör i och med nu. Så är du en fri man. Kan hända. För trots att han var en sån förbrytare, så kan ju frågan naturligtvis, helt naturligt, uppstå då han säger, denne Barabbas: hur kan det komma sig? Hur i all sin dagar? Vad är det som har skett? Vad är det som händer här? Jag är ju dömd. Vänta på att domen ska verkställas. Jag ska dö. Då säger budbäraren, skulle jag kunna tänka mig, det här är ju kontentan av händelsen, liksom i en fantasi kan man säga, men ändå så ligger det en verklighet bakom den här beskrivningen. Det är en som ska dö i ditt ställe. Det är en som ska dö istället för dig. Vem är det? Jo, han heter Jesus från Nazaret. Han som har förlåtit synder, han som har helat sjuka, han som har förvandlat människor, han som har uppväckt döda, han som har gjort under och tecken, gett mat och tusentals och gett fiskarna fisk, och det stora under som har skett med denne man, och nu är det ett beslut att han ska dö. Och Pilatus, han säger att du ska bli fri. Varför det? Jo, därför att han ställde frågan till folket en dag och sa: det är sed att vi ger dem fångelös. Nu har jag två fångar, en som heter Jesus och en som heter Barabbas. Vem vill ni att jag ska ge lös? Vem ska få friheten? Ropar Pilatus ut. Och då skriar folket: ge oss Barabbas lös. Odaktigheten, ge oss den lös. Ungefär som ropet är idag. Vad ska jag då göra med Jesus som kallas Guds son, säger han. Och då skriker folket. Och det var på en inrådan och en ingivelse och en uppmaning ifrån dåtidens präster som inte ville ha med Jesus att göra alls. De hade ingivit folket, står det, att begära Barabbas lös och låta korsfästa Jesus. Så när Pilatus frågar: vad ska jag då göra med Jesus? Då skriker alla: korsfäst honom. Och det var det värsta straff som någon människa kunde uppleva. Att bli hängd på ett träd, på en påle, på ett kors, genomborrad utav spikar, hängd där för att dö. Det var det straff, dödsstraff man hade. Du, det ligger en djup andlig mening bakom den här händelsen. Vi satt liksom alla i fängelse. Vi var alla under lagen. Vi var alla under det lagens hot. Och det kunde inte frigöra oss.
Men Jesus Guds son kom från himlen. Han blev född som människa, Guds son. Antog mänsklig gestalt, gick under vår börda. Sa, jag tar straffet på mig. Och det var bara han som kunde säga det. Eftersom han inga egna synder hade. Han var fullkomlig, total fullkomlig människa. Han var den enda. Precis som förebilden i Gamla testamentet. Om ett felfritt lamm. Som blev slaktat för folkets synder. Och en dag när Johannes står där på Jordans strand och döper människor, sådana som gjorde bättring vid Johannes predikan, så ropar han plötsligt, det kommer en man gående, och han säger, se Guds lam som borttager världens synd. För synd, överträdelse, synd leder till dom, synd leder till evig straff. Men Jesus kom in i bilden och tog straffet på sig. Hör ni mig? Det är en som har dött istället för dig. Fast den skyldig du friheten fick. Vi brukar sjunga den i jagform. Det är en som har dött istället för mig. Fast den skyldig jag friheten fick. Och nu synderna mina han tagit på sig, då till korset han blödande gick. Ja, han naglades fast för mig. Ja, han naglades fast för mig. Vilka sångförfattare som har satt ord och melodi till denna fantastiska försoning och denna fantastiska frälsning. Som räddar människor ifrån ett evigt straff. Det är sant, vi kan inte skrämma något i himlen. Absolut inte. Men det är skrämmande att folk vill gå förlorade. Det skrämmer mig. Och det borde väcka dig. Men idag och i den här stunden är Guds kärleksfulla hand utsträckt. Och precis som David sa i en av psalmerna. Han hörde mitt rop. Han böjde sig ned. Han drog mig upp ur fördärvets grop. Och han satte mina fötter på en fast klippa. Han gjorde mina steg fasta. Det började ett nytt liv. Det kan ske med dig. Du kanske är i en djup grop. Du kanske till och med kallar det för syndagrop. Det är möjligt. Men där ser han dig. Den är Jesus som sitter idag på faderns högra sida i himlen. Och ber för dig. Och vill ditt bästa. Och vill att du ska räddas för himlen. Det finns hopp för dig. Du som har trott att det finns ingen hjälp för mig. Jag talar till dig som en gång var med. Du hade frid i hjärtat. Du hade glädje i din själ. Du vittnade så för andra. Och så gick det sönder. Och så blev det helat. Och så gick det sönder igen. Och så gick det sönder igen. Och så gav du upp. Men ge inte upp. Kom tillbaka. Kom och upplev frälsningen som jag har talat om och sjungit om i det här programmet. Som förvandlar och som räddar dig för evigheten. Det var inte min mening att hålla en sån här lång predikan. Men antingen var det Gud och den heliga ande, men det var det. Som ledde mig till dig och fick låna ditt öra. Så vad du gör, så kom nu tillsammans med mig. Knäpp ihop dina händer. Om du är tillsammans med andra eller din ensamhet. Det bästa
du kan göra det är att ta emot Jesus och hans frälsning. Vad skulle du förlora på det? Det enda du förlorar, det är dina synder och den eviga förtappelsen. Och det du vinner, det är evigt liv och evig himmel och evig salighet. Så säg så här, gode Gud, jag kommer till dig just nu. Jag ber dig, förlåt mig mina synder. Rena mitt hjärta. Jag tar emot dig Jesus som min frälsare. Förlåt mig allt. Rena mig från allt. Fräls mig i denna stund. Och jag vet att när jag tar emot dig Jesus så ger du mig kraft att bli Guds barn. Och jag välkomnar den heliga ande in i mitt liv till att leva och till att tjäna dig resten av mitt liv. Amen. Och då kan du fortsätta att be och tacka Herren och berätta för någon annan vad du har gjort den här stunden, det här ögonblicket. Och jag garanterar dig att glädjeströmmen och vissheten ska komma in i ditt liv. Och du kan säga, nu är jag ett Guds barn. Nu är jag frälst. Nu är jag räddad. Och skulle jag sluta mina ögon i döden i det här ögonblicket, eller den här natten eller den här dagen, då vet jag med full visshet att jag öppnar mina ögon i en annan, ljusare och heligare värld. Jag känner bara glädjen i mitt hjärta över dig som har sagt ja. Ring in och säg, jag har blivit frälst. Ring in och säg, nu har jag lämnat mig åt Gud. Skicka mig en bibel. Skicka mig en cd-skiva. Skicka mig lite mer undervisning. För nu vill jag leva för Gud. Ta den telefonen och gör det. I Jesu namn. Amen. Nu tar vi en sång. Jag vet inte vilken, men sång blir det. Och jag återkommer strax. Vi är så tacksamma och glada för folk som är med och ger den ena gången efter den andra. Och nu här på slutet så träder folk upp och är med. Vi är så glada och tacksamma. Och vi känner en sån gripenhet över det här att folk upplever. Att inte är underhållning bara, utan det är allvar och en målsättning vi har. Fattar ni det? Att målsättning är inte tv-målsättning, att vinna människor för evigheten. Och det är du med, det är ni med på. Helge 1000, Eva 1000, Sven-Olof Pettersson 200, Jack Redander 500. Kristina Pettersson 500, Gunnar Pettersson 500, Gunnhild Ljungberg 300, Lennart Johansson 500, Alin 300, Irvine Seder 500, Roland Sjöberg 1000, Gunnil Engström 800, Inga Maj Dahlberg 300 och Kristina Sjöstrand 500. Jag kanske hinner göra en uppdatering till här strax, och vi har nått målet, skulle jag förmoda här, om jag gjorde en snabb räkning, hinner inte med riktigt, men det ser så ut att vi har kommit upp till 22:1. Ja, vi behöver naturligtvis det dubbla, men ikväll måste vi ha det. Och är det någon mer som känner nu att jag vill vara med i sista minuterna här innan det här programmet är slut, så vi hinner att göra en snabb uppdatering, så är ni så välkomna med den gåvan du har känt dig manad att ge. Jag menar det, att det står att Gud manar, för det står i Bibeln att var och en ska ge som man känner sig manad i sitt hjärta. Och det upplever vi ofta, att Gud manar oss att ge en viss gåva, och då välsignar han tillbaka.
Vi har säkert en sång till innan jag gör nästa uppdatering. Gärna samma sång som vi sjöng nu. Den är fantastisk. Man kan sjunga om samma sånger när de är bra. Då gör man det. Eller om du har något annat, Ruben, så kommer det. Men en sång till och så kommer jag till uppdatering sen en gång till. Avsluta. Vi hinner säkert avsluta med en sång till innan programmet är slut. Jag ska inte säga så mycket. Vi har bara 7-8 minuter kvar. Men jag vill ge en ny uppdatering och det Ann-Birit har skickat 2000. Fantastiskt bra. Jag är och Vision Sveriges vägnar så innerligt, innerligt tacksam för att ni har fattat vad det handlar om. Jag känner att det vibrerar. Jag ska försöka hålla mig, ursäkta. Men det är så pass viktigt, det är med evangeliet, att människor ska räddas. Så det berör mig väldigt starkt ibland. Och det borde göra det oftare. Men som sagt, tack ska ni ha för ni har varit med. Och ring gärna in vidare så vi kan rapportera kanske imorgon. Kom ihåg, väl så har jag gäster i studion igen. Vi ska tala om rättfärdigheten från Gud. Inte vår egen, men rättfärdighet ska vi tala om. Och vi ska tala om helgelse. Och Ingemar Helmner, Lennart Larsson och Stig Irenius är med mig som gäster imorgon kväll. Vi ska ha mycket sång och musik och vi ska ha ett härligt program. Och vi ska också göra en insamling för kanalen och fira kanalens 8-årsjubileum. Fantastiskt roligt. Så jag vill till slut bara tacka er. Och vill be en bön för dig som har varit med och gett. Fader i himlen, jag tackar dig för bönesvar ikväll. Och att vi nådde upp det mål. Och det står att du kan göra mer än vad vi kan bedja och tänka. Tack för dem du har manat. Tack för dem som har givit. Tack att du har lovat att välsigna dem tillbaka på ett rikt och härligt sätt. Och när du mäter så är du inte snål och inte är du girig. Inte är du självisk. Nej, när det gäller dina välsignelser över dina barn så är du generös. Och du öser på. Halleluja. Tack Jesus för alla som har varit med ikväll och välsigna morgonkvällens program också. Vi ber dig också för reprisen att den ska få bidra till ett ännu rikare mått av välsignelse. I Jesu namn. Amen. Så avslutar vi här med musik och går ut med musik och säger tack för mig. Jag heter Donald Bergård och vi önskar er alla Guds rika välsignelse och välbehag resten av kvällen. Det är så hemskt. Det kommer in fortfarande i sista minuten här. Jag vill rapportera och glädja er allesammans med vad som kommer in här. Rune Karlsson 800, Eva Westfall 200, Kristina Karlfjord 800, Eklöv Lia 80 kronor, Alice Eklöv 500 och Eva Tornell 1000 kronor. Så bra, så underbart. Vi kan i sanning sjunga i ordets land det är att vårt offer blev och att du med den stungna handen skuldbrevet sönderrev. Han rev i sönder skuldbrevet och du är fri. Så när du lägger dig i natt så kan du tacka Gud för att du är fri från din synd, fri från anklagelser, fri ifrån fruktan. Du kan vila i Herrens ljuvliga händer. Jag tror inte vi hinner någon mer uppdatering ikväll. Men vi återkommer imorgon kväll som sagt var med program om rättfärdiggörelse och med helgelse.